Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på det här vinterliggunderlaget från Thermarest. Det här är ett Thermarest Neo Air X Therm NXT i storlek large. Det här är nog det perfekta liggunderlaget om du ska ut på hiking, camping och du ska gå någon längre sträcka. För det här liggunderlaget är otroligt lätt. Det är otroligt varmt. Och ja, som sagt, den här large-varianten är ju relativt stor dessutom. Den är 196 cm lång. Den är 64 cm bred och 7,6 cm tjock. Den har ett R-värde på hela 7,3. Alltså det är väldigt mycket. Den här kan du sova ner till många minusgrader på. Men den funkar ju självklart på sommaren också. Det har ju ingen betydelse. Men nu packar vi upp den så ska du se hur den ser ut. Den har en väldigt bra packpåse också som är väl tilltagen. Så att det är inga problem med att få ner den i packpåsen. Det följer med en pumpsäck. Väldigt bra. Ska vi se här. Den är som i en, vad kan man säga, blå variant. Ska vi packa upp här då lite grann. Får vi se hur många pumptag det blir. Det blir några stycken. Kanske jag speedar upp videon här under tiden. Och där var nog sista pumpet som behövdes. Många tycker att den här prasslar lite mycket. Den prasslar lite grann. Men jag har inte upplevt att jag har stört mig på det när jag har sovit på den. För att du har ju din sovsäck över och det dämpar ganska mycket av själva prasslandet. När man inte har sovsäcken på sig, då låter det lite grann som en chipspåse. Men jag har aldrig vaknat av det. Och jag har ganska lätt för att vakna också. Jag är 1,72 lång. Den här är 196 cm. Får ni se hur den ser ut när jag ligger. Det här är large-varianten. Det finns en regular-variant som är 51 cm bred. Och 183 cm lång, och så finns det en regular wide som är 183 cm lång och 64 bred. Men jag tycker att den här är alldeles lagom för mig. Och jag som alltid sover på sidan, jag tyckte den här var ganska bekväm ändå. Även fast den är 7,6 cm eller 3 inches tjock då. Jag släppte ut lite luft ur den och jag sov bra på den. Dock inte lika bra som på min Exped Megamat Lite. Det ska jag säga. Men tillräckligt bra för att ha en bra nattsömn. Jag är väldigt nöjd med den här. Det här kommer nog vara det liggunderlaget jag alltid kommer köra om jag ska gå någon längre sträcka. Undersidan är faktiskt i 70D nylon. Så det är faktiskt ganska tjockt. Den ska inte kunna bli punkterad så lätt
Och översidan är 30 denylon. Så även fast den är så varm och så lätt framförallt, så har den en väldigt tålig undersida. Det tycker jag är superbra med den här. Så jag skulle väl nästan vilja klassa den här som någon ultralätt liggunderlag. Väldigt bra faktiskt. Det känns nästan som jag ligger på skumgummi. Snudd på faktiskt. Väldigt bra. Nackdelen med den här, det är ju att den är dyr. Det är ett dyrt liggunderlag, det kan jag inte säga någonting om. Men för det man får så tycker jag faktiskt att det är värt det. Det finns lite andra liknande från billigare märken som är faktiskt nästan lika bra, ska jag vilja säga. Kanske inte lika, men nära inpå. Det finns något märke som heter nu ska vi se, Hiken Tur och vad heter det märket då? Hike Nature tror jag. De gör liknande. Kanske inte lika bra kvalitet, men då är det ju också för en tredjedel av priset som den här kostar. Nu ska jag packa ihop den så får vi se hur lätt den är att få i själva packpåsen. För packpåsen är väl tilltagen. Det är superlätt att få i den. Och jag tycker att den här är väldigt lätt att få ihop också. Så nu packar vi ihop den. Så är det slut på videon efter det. Jag brukar dela den på 3 så här. Först så brukar jag köra ut så mycket luft jag kan. Sen så viker jag den på 3 delar. Och så är det bara att rulla ihop den här. Så där. Så snabbt går den att plocka ihop, eller packa ihop snarare. Nu ska vi se att jag kommer inte behöva krångla med den här packpåsen. Den är så väl tilltagen. Otroligt skönt. Många packpåsar tycker jag brukar kunna vara nästan för små faktiskt. Sen så packar vi ihop pumpen. Behöver inte vara supersnyggt ihoppackad, men så. Och så i med den här på sidan. Otroligt bra packpåse. Stort plus. Men det var Thermarest Neo Air X-Therm NXT.
Alla storlekarna de har är lika bra, skulle jag vilja säga. Det är bara om man vill ha mumieformad och vilken storlek. Och det finns även en som heter Max och den är lite längre tror jag, och så är den fyrkantig. Men annars är de likadana allihopa i uppbyggnaden och allting och funktion. Superbra. Har man råd med den här, då rekommenderar jag den varmt. Otroligt bra liggunderlag. För om du ska gå längre sträckor, så den väger liksom ingenting. Sa jag att den väger 570 gram? Ja, det är ingenting för large-varianten. Jag tror att den regular-varianten den väger under 500 gram. Så att riktigt bra liggunderlag. Men det var allt för idag. Är det någonting ni undrar över? Kommentera, likea gärna och ni får gärna subscriba, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hejdå!